typ så ser det ut. Alltså det blir... Alltså munstycket, det har blivit... Jag ska stoppa kameran så slipper vi... Ja. Plocka ner så slipper vi titta här. Nej, visst jag. Nu kör vi då lite snabbare. Vi kör TCP 56 mm med minus 20 grader, 100 ml i sekunden och hastigheten är 316 mm per sekund. Det var löste upp sig där i början lite och då började fel och då kom det inte igång. Det kan också ha varit jänsat lite i munstycket. Och nu körde vi alltså 90, 100, 110, 120 mm per sekund. Det där tycker jag ser väldigt snyggt ut också. Ja. Ja. Vi gör väl inget annat än snyggare. Nej, förlåt.